Som tidigare ska vi bryta strömmen till anläggningen innan vi påbörjar vår tillsyn. För att erhålla maximal funktion på vår inverter är det viktigt att vi kontrollerar och vid behov rengör utedelens värmelamelle. Luftflödet får inte stoppas eller förhindras av smuts eller damm eller vintertid snö och is. En enkel och effektiv metod är att spraya lamellerna med en mild blandning av diskmedel och vatten och sedan skölja med vatten. Vintertid kan varmvatten hjälpa till att få bort eventuell is och snö. Använd aldrig en högtryckstvätt på lamellerna. Vi torkar aldrig med en trasa direkt på de mjuka lamellerna. Ska vi ta bort löv eller annat som fastnat i luftintaget använder vi skyddshandskar eftersom lamellerna är knivskarpa. Vi rengör också utsidan av värmepumpen med en fuktig trasa vid behov. Eventuella repor och skador på ytterplåtarna ska målas över med rostskyddsfärg. Använd gärna vanlig bilvax för att skydda lacken.